Sluta, du har varit ute i solen. Solat lite. Ja. Tredje knappen. Har ni hört det? Det är skitroligt. Speciellt den här knappen. Gott! Det är inte min hund! Nej, den får inte äta vid bordet kanske. Den får inte få hiv! Hunden fick hiv. Är det en dålig idé? Fan! Nej. Vad talar du? Hemspråk. En som pratar hemspråk. Att det är ett språk. Franskt alarm, jag använde skämtet en gång på en krogshow. Det är det, hela den här, vi har haft den här typen här delen med dåliga idéer som fick komma med i krogshowen, som jag och Ankan och Fritte och Mange hade i Malmö. Det som ni säkert såg, ni var ju där, så hade vi den här boken. Jo, men då så var det så här att jag skulle säga till publiken: nu kan jag kolla på klippet, det borde jag ha ju. En grej vi tänkte var att allting skulle börja med att regna den här rödvin och baguetter liksom från taket så på er, och så skulle det vara en siren som ljöd så här, och så skulle vi rusa in så här: det är ingen fara, det var bara franskt alarm. Här är en som gjorde mig konfunderad, minst sagt, TV-ill. Att försöka glömma bort olika färdigheter ersätter bokstäver med ljud. Någon kommer förbi: du är en stor estradpoet. Ja, den kommer att bli av.